Hej Elva. Hej Angela. Du gör lobster ass här. Nu gör jag lobster ass. Det här känns otroligt lyxigt. Jag tror att du och jag har någonting gemensamt. Vi har en rumpfetisch. Yes. En liten en. Underbart. Men din rumpa är oemotståndlig. Åh, tack så mycket. Tror du att det blir bra? Jag tror att den här kommer att bli ursnygg. Det blir en toppsäljare. Vi skulle kunna göra 10x av den här. Oj, oj, oj. Där hör ni. Det vore fantastiskt förresten. Ska vi göra det? Vi gör 10 exemplar. Jag gör 10 exemplar med mig. Och så signerar vi dem tillsammans. Du. Sure. Lobster ass heter den. Lobster ass. The original lobster ass. Vi kan sälja det över hela världen. Mest på Jamaica. Underbart.